Nästa. Skriv en funktion där lönen i kronor beror av x. Du ska också förklara vad x betyder. Ska vi titta på A. Fast lön, 15 000 kronor, plus 2% av försäljningssumman. Så, hur ska man ta då? Vi ska ha där. Ja, vi tittar. A. Så har vi i är lika med 15 000 först, plus 0,2x. Vad är x här? Vi ska förklara det. X är summa. Okej. B. Då har vi fast lön igen. I är lika med 14 000 plus 1000 x. Okej, x här är enhet. Varje såld enhet då. Okej, så den x där, första är inte samma som den där b. C. Provision på 2000 kronor för varje såld enhet. Så har vi i är lika med 2000 x. Så x är enhet också. Såld enhet då.